Landskamp idag i Botkyrka. Hur kändes det? Vad var förväntningarna innan landskampen började? Alltså, vi visste att det skulle bli tajt. Det är alltid så mot Finland. Men förhoppningen var att vi skulle vinna. Det var bara hemmalandskampen ska vi ta hem. Och det är skönt att vi gjorde det också. För det är inte bara att ställa in skorna. Ja, precis. 6-5, sista matchen. Gabriel Richards där. Vad var tankarna i den matchen? Alltså, innan kände jag mig rätt säker. Jag kände att hade vi 5-5 i sista matchen, då kändes det som att Gabriel skulle avgöra. Och så var det också i första ronden. Sen i andra ronden när han fick en varning, jag var inte orolig, men när han fick en räkning i sista ronden, då började man fundera lite grann. Så tänkte jag, bara inte dra på sig en varning till. Men han redde ut det och vann. Så det var skönt. Ja, precis. Hur funkar det för Gabriel Richards när han har gått över till VSB? Precis. Hur funkar det med landslagsuppdrag och så vidare? Blir den plats öppen då, eller hur går tankarna där? Ja, alltså vi har ju andra boxare i den viktklassen, men vi får se när han får matcher i VSB. Krockar det med landslagsuppdrag i den landskamp, då tar vi in en annan boxare. Är det någon turnering så får vi se om när det passar att Gabby kan vara med. Mm. Då hade du några nya boxare med idag, några avhopp. Vad var tankarna inför dem? Nya. Det är alltid spännande att se dem som man inte har sett så mycket. Hikmat kom in med kort varsel och gjorde jättebra ifrån sig och vann sin match. Det var jättekul att se. Vi hade Rocco Vardell som åkte ner från Timrå igår och kom fram mitt i natten och liksom går upp och gör en bra match. Så det är sånt där som man blir glad över. Jättebra. Clarence hade en väldigt... väldigt underhållande match om inte annat. Hur var tankarna under den matchen? På landskampen då vet jag att Clarence presterar bra. Han har gjort, han har slagit den här killen förut i en landskamp. Så jag var rätt säker. Men Finnen var stark och kom så här. Men Clarence hade full kontroll och boxade riktigt bra. Om du summerar hela landskampen, hur skulle du göra det? Det just nu så känns det skönt att vi vinner, att några av de här säkra korten, att de går upp och presterar. Jättekul att se Bashir Hassan komma tillbaka i landslaget efter några år och bjuda upp på en sån boxning som han gör. Och liksom att de som är våra starka kort mot OS, att liksom de går in och vinner och visar liksom att jag är på en annan nivå. Så det är kul. Kul. Tack så jättemycket. Tack.